Ja, det här är alltså damklubbens bidrag för den här säsongen till IK. Och det består då av 55 000 kronor som man har arbetat ihop i sin verksamhet, främst då i kiosken. Jag tycker vi tackar dem hjärtligt med en stor applåd. Från grabbarna. Vad tror du? Vi tackar dig för att du ställer upp åt oss. Och sedan har vi föräldraföreningen. Ja, det är bara... Styrelseledamot och ordförande i K70 som det var den tiden. Men också som representant för Smålands ishockeyförbund. Och jag vill då börja med det sista. Smålands ishockeyförbund har en väldig respekt för ishockeyn i Oskarshamn. Och man är naturligtvis främst imponerad av den breda ungdomsverksamhet som vi har och som vi har haft i många år. Det är någonting som ligger Smålands ishockeyförbund varmt om hjärtat. Och man värnar ju om ungdomsishockey. Och det kulminerar ju varje år i TV-pucken. Och det har vi ju som också Ronny framför det här varit representerade i flera årgångar, senast nu i år. Man vill alltså från förbundets sida tacka ishockeyklubben Oskarshamn för det jobb man lägger ner på hockey och som då hjälper Småland naturligtvis. Man vill också framföra en hjärtlig gratulation på 20-årsjubileet och önska all lycka i framtiden.